completito. Fanno monta un film, deve mica bättre. Exame médico. Un sound medical. Gostaria de ter submetido a um Barbecue. Se de inte är bättre jag plåtar skriv. Não há de verdade, vou dizer Hos doktorn, se de inte Tenho dos hos frisör. Mat. Mat är bra. Och börja. mat. comida. Jag skulle vilja ha. Eu desejava. Nej, älskling, det är inte bra så älskling. Det är bättre att prata med dig, för de pratar stora. De måste börja med god morgon, hur mår du? Ja, men finns det inte det då? Hur tog jag upp den här? Där jag tog upp den. Hon stoppade den. Det är tråkigt, de skulle ha... Här finns det här. På posten, vad är på posten? De har ingen början. När du börjar förstå 1, 2, 3, 4, 5. Och så kommer det. Vamos, jag ska börja med det. Mat. Comida. Comida. Jag skulle vilja ha. Eu desejava. Eu desejava. Eu desejava. Eu Desejava. gostaria. Bacon De prata nela só. presunto e ovos. Presunto e ovos. Eu prata inte som de, älskling. Pequeno algo. Jag sa fel. Det är bättre med mig här. Okej? Mm. Mm. Svensk-portugis sa jag. Vänta. Hur säger man god natt? God kväll? Boa noite. Hur säger man god morgon? Bom dias. Bon dia. Bom dia. God kväll? God natt? Hur säger man god natt? God kväll? Boa noite. God morgon? Bom dias. God dia. Bom dia. God middag? Den var konstig. Boa tarde. Boa tarde. Ja, men boa tarde behöver inte så mycket. Boa tarde. Boa dia, boa noite, det räcker. God natt. Hej då. Vad säger man? Boa noite. Adjö. Adeus. Adios. Vänta, jag måste ha en snus först. Jag är Tack. så nervös. Ja tack, nej tack. Ja tack. Vänta, låt mig tänka lite bara. Si, gracias. Gracias. Inte spanskt älskling. Si, obrigado. Nej tack. No, obrigado. Bra. Tack så mycket. Muito obrigado. Bra älskling. Varsågod. De nada. De nada. Varsågod. De nada. Så nu ska vi börja. God morgon. Bom dias. God natt. Boa noite. God natt. Hej då. Boa noite. Adios. Ja tack. Nej tack. Si, obrigado. No, obrigado. Varsågod. Dinero. Dinero pengar. De nada. De nada. De nada. När du säger så här, vad ska man säga? När du träffar någon första gången och du vill säga, det var trevligt att träffas och så. Du säger så här, muito prazer. Muito prazer. Muito prazer. Muito prazer. Muito prazer. Muito prazer, Alex. Muito prazer, Alex. Trevligt att träffa Alex. Muito prazer, Alex. Det låter Du ska träffa en skål. trevligt att träffa Alex. Ja. Säger man så? Nej, säger man inte så eller? Nej, det kan jag inte säga. Trevligt att träffa säger man bara. Okej. Och säger han, moi, name, Muito prazer, meu nome é Alex. Eu sou Alex. my nome är Alex. Muito Muito prazer, Meu my nome- nome är Meu nome Alex. é Alex. Muito prazer, meu nome é Alex. Muito prazer, my nome är Alex. Bra. God morgon. Bom dia! God natt. Boa noite! Goodbye.
Adeus. Adeus. Tchau. Ciao. Ciao bello. Jo tak. Nej tack. Obrigado. Sì. Sì, obrigado. Nej tack. No, obrigado. Tack så mycket. Tack så mycket. Obrigado. Muito obrigado. Trevligt att träffas. Muito prazer. Mitt namn är Alex. Moine nome. Meu Meu nome är Alex. Yeah. Moni. Muito. Muito nome Alex. Muito prazer. Muito prazer. Meu nome. Meu nome Não. Alex. Meu nome Alex. Muito Meu prazer. nome Nunca sei, Alex. meu nome é Muito Alex. prazer. Muito prazer. Meu nome Alex. Bra. Muito prazer. Meu nome Alex. Bra. Muito prazer. Meu Não nome. vill säga Vänta, bra. jag måste titta nu när jag kommer till din pappa. Muito prazer. Meu nome Alex. Muito prazer. Meu nome Alex. Alex. Muito prazer. Meu nome Alex. Hon säger man muito. Jättebra. Hon säger man muito bom. Muito Bom bom! betyder bra. Muito bom! Pom, pom, pom! Muito bom! Hon säger man förlåt. Desculpa. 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 Förlåt. Förlåt. Desculpa. Vi repeterar. Ja, nu. Vänta. Men en gång till. Hur säger man förlåt? Desculpa. Så. Por favor. God morgon. God morgon. Nej. Bom dias. God dia. Boa noite. God kväll. Vi skiter i den andra. Den var jobbig. Tack så mycket. Ja, tack. Obrigado. Muito obrigado. Si, obrigado. Si obrigado. No obrigado. Tack så mycket. Muito obrigado. Varsågod. De nada. De nada. När jag säger tack så mycket, de nada. De nada. Muito. Trevligt att träffas. Mitt namn är Alex. Muito. Vänta. Muito prazer. Meu nome Alex. Bra älskling! Vad dumt jag älskling! Hur säger man förlåt? Excus. Desculpe. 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 Bra älskling. Desculpe. Vi repeterar. Ja. Vi går inte längre än detta idag. Ja, men en gång till. Vi ska en till sak. Vi ska se. Eu, nome. No. Nej. Kolla här. Eu betyder jag. Eu, Você. Eu. Du betyder você. você. Eu, você. Eu, você. Eu, você. Eu, você. Você, eu. Ele betyder han. Eu, você, ele. Ela. Ela, tjej. Eu, você, ele, ela. Eu, você, ele, ela. Eu, você, ele, ela. Ela, Eu, ele. você, ela, ele. Ela, ele, você, eu. Ela, você, ele, eu. Bra, älskling. Så, god morgon. Bom dias. God natt. Boa noite. Hej då. Hej då. Ciao. Bra. Ja, tack. Nej, tack. Sì, obrigado. No, obrigado. Muito. Tack så mycket. Muito obrigado. Varsågod. Eos. Varsågod. Varsågod. De nada. Det använder så mycket. Trevligt att träffas. Mitt namn är Alex. Muito prazer. Meu nome é Alex. Bra, älskling. Förlåt. Excuse. Desculpe. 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 Desculpe.
Desculpe. Desculpe. Jag. Eos. Jo. Eo. Du. Eos. Você. Ella. Elo. Ellie. Ellie. Ja, och så. Men vi stannar där. Ja, Och så fortsätter vi för detta. Detta gäller idag och det gäller imorgon. Okej? Så vi tar det... Så att jag skriver här också vad vi skrev. Jag, du, hon. Jag tycker innan jag kan detta ordentligt så vi fortsätter bara med det så länge. Va? Och så kör vi 2-3 dagar med samma sak så det repeteras. Nej. Jag ska alltså hem. Jag ska ta ett papper. Och här är jättesvårt. Men du... Jag ska skriva det som vi... Ja, men jag tycker jag vill köra det pappret. Ja, men jag skriver här är jättesvårt. Ja, men vet du varför jag vill... Jag, du och hon. Och sen kan du göra så direkt. Då kan inte Vet du vad jag tycker? Jag tycker du ringer Sandra direkt och frågar om hon har någon bättre utbildningsplan. För hon hade böcker och sånt, sa Pontus. Jo, men Pontus sa att hon hade bra böcker. Då kan vi låna de böckerna. Eller till och med få dem. Och så kan vi lära oss. Hon lär dem fortfarande, Alex. Hon lär dem fortfarande. Vet du vad vi kan göra? Vi kan ta böcker, vi kan... Kopiera? Nej, men vi kan köpa böcker. Om det är böcker... Det är inte dyrt. Jag skiter i vad det kostar. Men bara det är rätt böcker. För det här verkar ju helt löjligt. Ja, det är jättesvårt. Men det är samma. Jag lyssnar på den här bilen, va? Och så jag lyssnar 15 minuter, sen är man trött. Ja, också det är bara från bort. Du måste ha en grej som är så här. Samma som man börjar med svenska. Du börjar först jag, du, han. Räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kolla vi ringer Sandra och kollar. Du, spelar du in nu? Vad sa du? Spelar du in nu? Oj!